Välkomna, välkomna, välkomna vackra själar. Det är en fantastisk dag, kommer du säga, det är fantastiskt dag. Får vi vakna vackra själar. Wow, vi tackar Gud energi att dela multikulör vibration med oss. Wow, multikulör vibration, wow. Att det blomstrar så här vackert. Multikulör miraklar. Åh, här har vi kula blommor som såklart inspirerar oss och läka våra vackra, tacksamma hjärtan, sinne, kropp och själ. Vackra själar, vi skickar mycket kärlek till den här 17-åringen som förlorar sitt liv i Frankrike. Men jag har kollat ju Infinite Waters djupdykning, Ralph Small som han heter. En av hans videor där det visar sig en 17-åring förlorar sitt liv i Frankrike. På grund av någonting som hände med polis. Någonting mellan den här 17-åringen som håller på såra bil som inte han behöver. Någonting med en bil som han håller på såra. De ville han ska stanna, någonting. Och då... Ja, han blir hoten och sen mister sitt liv. Och då tänker jag, klarar det är ju en väldigt tråkig situation, det är det ju. Och jag tänker visst, ibland stressmomentum, när det är mycket stressmomentum och saker som händer. Olyckor kan lätt hända, att människor kan göra någonting som de inte planerar att göra. Och visst, det är ju väldigt tråkigt, så det blir ju blandade känslor. Och det blir ju olika perception, förklaring av vad som har hänt. Och speciellt om man inte är där, det blir då kanske olika information som folk kan lätt få. Av vad som har hänt, ja. Men såklart, det är ju väldigt tråkigt, det är det ju. Det är det ju vackra skällar, ja. Så jag tänker, jag får väl gå ut på att det är en olik händelse. För bara menar vi alla hade ju den intelligens, ska vi inte utsätta för någon människa. Likvitt om vi är familjemedlemmar eller inte. Så jag tror den intelligens har vi alla. Så jag tänker ju, det kan ju hända ibland, klart. Olika händelser, saker händer ting av olika händelser utan att det är planerat. Ja. Vackra själar. Och såklart många har då protesterat och många är emot det som har hänt, ja. Samtidigt som vissa gör protest också säger ja, immigranter de ska inte vara i våra länder. Ja. Och såklart han då mot argumentera om Berlinkonferens där då stormakter har då i många generationer sedan planerat för att gå då i Afrika och såklart det blir då den här movement av slaveritiden, ja. Och såklart det är ju våra förfäder gjorde väl så de kunde med deras programmeringar, vackra skällar, ja. Så det är ju det, man kan inte skylla någon på vad deras förfäder har gjort på det sättet direkt, ja. Så det blir ju argument mot argument mot argument, ja. Så då vissa säger, ja men vi är ju i era länder, för era förfäder har gått i våra länder och förstört situationen där för oss. Och därför vi är ju här i era länder, för vi också vill ha det bra. Så det blir lite argument som verkar lite komiskt på det sättet. Men jag tänker, ja, det blir ju där folk igen börjar göra det om rasistsnack. Och sen det finns ju människor som är gifta black and white på det sättet. Och då blir det ju blandade känslor fortfarande. För det ska inte handla om svart och vit eller mitt emellan vackra själar. Vi är alla samma. Vi är alla en del av god energi. Vi är alla Guds barn och vi är alla älskar som vi är vackra själar. Ja. Så jag tänker ibland om något inte har hänt oss. Det kanske är svårt att få oss att känna empati för en annan människa. Ja. Om någon har förlorat sitt barn. Om det är en son eller en dotter för en sån händelse. Man ska inte gå och börja prata. Ja, immigranter ska inte vara här på det sättet. Man ska ju ha empati, ja.
på. For tenk om det er ens egen anhörig som hamnar där. Någonting händer med ens egen barn. Då man känner empati, eller hur? Så jag tänker, det man ska ju... Ingen förtjänar detta. Det kvittar om det händer med personer med samma bakgrund. Eller människor med olika bakgrund. Ja. Så det är ju tråkigt vem det än är som har hänt. För det har hänt ibland människor med samma bakgrund som faktiskt människor. Så någonting händer och människor förlorar livet. Det har ju hänt någon gång, det kom ju i media. Och det är ju människor med samma bakgrund och ändå någonting händer och denna person förlorar sitt liv. Ja. Så ibland när det gäller människor olika bakgrund, då är det snabbt. Människor börjar prata om det handlar om rasism. Ja. Men när det handlar om människor i samma bakgrund, och då såklart folk tycker det är tråkigt, det ska inte hända. Men då blir det ju då det med rasism inte kom in i bilden. Ja. Så såklart, vi människor försöker ju alltid försöka ha en förklaring varför någonting hänt. Ja. Men såklart, vi alla är ju mer eller mindre bättre fel varför heller. Ja. Såklart, jag tänker det är väldigt tråkigt. Och jag tänker de här blommorna presenterar kärlek, helning, heller, vår vackra tacksamheten, sina kropp och själ, våra sorg, vi skickar den här vibration, helande vibration till den här vackra själ. Och alla som har gått bort, vi skickar kärlek, mycket kärlek, mycket kärlek till dem. Hoppas de har det bra i andra dimensioner. Vi skickar den här kärlek vibration till de här, deras anhöriga. Och skicka den här helande vibration att hjälpa dem att hela deras vackra tacksamma hjärta, sinne, kropp och själ. Vackra själar. Vi tackar Gud energi att inspirera oss att den här resan i livet, de här situationerna kan vi alla ta ju det inspiration och tänka hur vi kan förbättra oss. Och ta hand om oss med kärlek och respekt och dela det med våra medmänniskor om vi är familjemedlemmar eller inte, om vi har samma bakgrunder eller inte. Ja. Vackra själar, vi såklart, vi alla varena fast vi har vår icke-perfektion, ja, det vet gudarna. Ja. Men det där med människor olika bakgrund, ibland det kan ju lätt hetta till, för människor har olika programmering. Och då blir det ju så att det kan lätt bli missförstånd när saker händer, ja. Så det ska inte behöva handla vi och dem på det sättet. Ja. Vi är alla samma, det kan vi ta färgen, religion, var vi kommer från, vår positionen i samhället. Vi är alla samma vackra själar. Ja. Såklart, den här djupdykningen, Infinite Waters, började också prata. Ja, de visade ju klart efter allt som har hänt, deras president var på koncert. Ja. Så det är ju också vissa tänker, ja såklart, han tycker nog det är tråkigt vad som har hänt, ja. Men kanske han visste inte någon skulle se honom på koncert på det sättet. Men om man är så känd person, det är ju lätt folk att se detta. Jag tänker, ja allt som har hänt nu så tråkigt i landet, vår president är ute på koncert, ja. Och vissa då tänker, man ska ju visa empati som ledare och kanske... och känna den här sorg för vad som har hänt. Ja. Men jag tänker, ja, varje av oss, vi är ju i olika medvetenhet, varje av oss, vi gör så gott vi kan med våra programmeringar. Ja. Så jag tänker, visst, vackra själar, vi kan ju inspirera varandra alla för att bli bättre. Jag vet, ingen av oss, ingen är felfri som jag har sett någon gång i en docka som en kvinna då. Ja, det är hennes docka, så i dockan det står, ingen är felfri, vi alla har vår icke-perfektion, det vet gudarna. Men såklart, när ibland sådana här tråkigheter händer, om vi är inte där, vi vet inte exakt vad som har hänt. Så ibland stressig momentum, när det är väldigt stresssituationer, saker kan lätt hända det blir olika, och när det är mycket stressmomentum på det sättet, ja. Så glad. Man har hört vissa säger, vissa, det händer ibland, det blir att de öppnar eld på det sättet mot människor när människor protesterar eller när de vill man ska stanna och inte stanna. Men jag bara menar, vissa säger, ja, man kan ju kanske skjuta i foten eller i handen. Eller de har ju vissa materialer som de skjuter som inte ens är riktigt pistol som ändå kan ge...
smärta, tillräckligt smärta så att man stannar, ja. Men kan här ibland det stressigt momentum att de inte hinner då alla de här materialet här. Så det blir ju massa olika frågetecken när man undrar och undrar och undrar, ja. Och såklart vackra själen. Vi sänder mycket kärlek till den här vackra själen. Full med liv och ung. Så ingen behöver gå bort så här ung på detta sättet, ja. Och starkare. Föräldrar och familjemedlemmar blir ju jätteledsna och såsna. Och var en av oss i samma situation skulle känna så mycket sorg. Så det är därför det är löjligt. Vissa börjar prata om migranter ska inte vara i våra länder när de ska visa empati. Ja. Så för det blir argument mot argument. Och vissa säger, ja men migranterna, de är ju era länder. För era förfäder länge sedan har varit förstått deras land. Och såklart för mig, jag tänker visst man ska inte skylla andra män av vad deras förfäder har gjort, för de kan inte härda det att hända. För man kan inte stoppa förfäder att göra det när det har hänt för länge sedan. Så det blir argument mot argument. Men såklart vackra själar, vi ska fokusera på ansvar idag, i nuet, ja. Vi ska inte gå och blanda in något annat på det sättet. Och säga ja, och börja typ, man ska ju visa empati, ja. Och vissa av oss klarar, vi har så svårt att visa empati. Tills vi själva har hamnat i samma situation, ja. Så det är därför, om någon har förlorat sitt barn, sin son eller dotter på detta sättet, man ska ju visa empati. Och det gör ju många har visat empati och gör protest mot detta, att detta inte ska behöva hända, vackra heller, ja. Så jag bara menar, visst, man har också hört i media och sett ibland det händer mellan människor i samma bakgrund. Och då när det är människor i samma bakgrund, då såklart det, människor protesterar fortfarande. Och då saknar det argument om rasism och vackra själar. Ja. Så vi är ju alla samma. Vi är alla samma. Ja, vi är alla samma. Vi är inte olika varandra på grund av faren, religion eller vår positionella samhälle. Eller var vi kommer från. Vi är alla Guds barn och vi älskar som vi är. Oändligt av våra vackra skapare att inspirera oss och ta hand om oss själva och varandra med kärlek och respekt så gott vi kan, samtidigt som vi accepterar och respekterar vår icke-perfektioner. Vet var en av oss vi gör så gott vi kan med våra icke-perfektioner så gott vi kan. Och tack så mycket att du inspirerar oss. Att detta kan hjälpa oss att tänka om och välja göra rätt så gott vi kan och inspirera varandra. Tack så mycket god energi, mamma Gaia, ärkeänglarna, anden, våra spyrga, synliga rämmar och osynliga rämmar. Oändligt tack att ni skickar kärlek och delar med oss alla och påminner oss. Vi är alla Guds barn och vi älskar som vi är. Tack så mycket till er alla vackra gudomligheten. Tack så mycket, tack. Tack så mycket vackra själar. Hoppas ni har en fantastisk fortsatt dag. Tack. Yay.